ser ut som en skurhink när man sover på ryggen. Man mår ju röv. Tiff på jobb efter studenten, Krippa. Och jag kan säga så här. Jag tog inte studenten. Jag har inte jobbat sen jag tog studenten. Men vad fan. Det måste finnas mycket jobb att söka. Fan. Prova allt som har med hantverk och fabrik och såna här grejer. Måste krylla av jobb på. Behöver akut hjälp. Jaha, ja. Tjena på dig, Ulle Bulle. Tjena på dig, Norda. Jo, fan, det är bra. Hur är det med dig? Och någon dag ska jag ta och streama lite CS, tänkte jag. Jag har fan inte kommit så jävla långt än. Det är riktigt jävla dåligt. Jag måste komma igång med CS igen. Tjena på dig, Lina. Hoppas det är bra. Tjena på dig, Heddan. Nej, de, Mr. Bean, de avslutade alla corporation med alla som var ifrån Sverige. Det fanns det, typ Fredrik Rinaldo och typ några streams kvar. Resten är helt borta. Jag tror inte de kör med. Det var därför man behövde VPN. Det var inte bra på svenska marknaden. Svårt att ragga kunder. Hur var Kroatien? Jag kan säga jävligt bra. Men fy fan, nu är man sliten, kan säga det. Nu är man som en sån här riktigt jävla sunkig stallplats som står och hänger. Sverige börs. Sverige är riktigt risigt. Kommer hem, vi har haft 38 grader i Kroatien. Kommer hem då, fullt regn direkt. Kul. Nej, man behöver inte VPN på Goldenbet. Här behöver du inte någon VPN. Så det är det som är jävligt nice. Jag hade ju med mig datorn och allting till Kroatien. För jag tänkte att jag skulle streama. Det var därför vi hyrde ett sånt jävla glassigt hus. Men för att det skulle vara bra internet. Så jag frågade henne bara, är det high speed internet? Ja, för fan, det är fiber, så hon kommer dit då. 56K-modem. Gick jag för fan knappt spela musik, för fan. Nej, det var riktigt jävla illa. Ja, det är fan inte kul. Jag tror det är mer än så gaming. Det är att det inte har laddats upp än. Tjena på det, han är riktigt kul. Riktigt kul att se det. Ja, jag har ett par rolles. Ett par fina Ronaldo, sa jag. Ja, jag kolla här. Jag har fruktansvärt sår här, kan jag säga. Jag har ett ännu värre på ryggen. Det var så jag halkade den där jävla uppförsbacken. Riktigt risigt. Äntligen, fy fan vad gött med lite gott häng igen. Jag ska försöka hålla modet uppe. Den här är bra. Jag tycker sidan är skitbra. Jag vet många så det finns många. Det var faktiskt jävligt kul. Jag har fått många printscreens på när folk har plockat upp så här 10-15 pappar med gratispinsen. Det måste man ändå vara lite stolt över. Kul att inte bara folk förlorar som jag. Bästa minnet i Kroatien. Oj. Det är svårt att pricka ut ett bra minne, för att alltså, alla dagar har varit toppen. Vi träffar så jävla mycket härligt folk med. Tack så fan för subscribe. Alltså kolla på DC sen. Ja, jag vet. Det var ju, alltså, de hade ju så jävla stora tvs med, så det var ju katastrof. Men det gick ju för fan knappt titta på dem. Kunde inte kolla på Netflix med det där dåliga jävla bredbandet de hade. Det var riktigt jävla illa, alltså. Men man får försöka hålla garnet uppe. Tjena på Adam! Riktigt kul att se dig, gubben. Jag kan inte säga att jag återhämtar. Inte dugg återhämtar. Kanske om någon dag. Knacka på varenda dörr i sprit. Hitta er aldrig. Nej, det var inte så jävla konstigt, kan jag säga. Vi bodde mitt ute ingenstans på något jävla berg. Sen gick vi promenad också, så jag kan säga så här, fy fan, nu skulle vi sätta mig bara bakfulla som svin då. Skulle försöka komma åt och handla lite mat då. Skulle gå ner till centrum, jag var nära på att stryka med på kuppen, kan jag säga. Hej, jag är på väg hem från Kroatien. Tja, ja, vi är hemma från Kroatien nu. Vi åkte hem i morse, gjorde vi. Krippel A emotes, har jag en gubbe som läser dunder emotes. Men jag har faktiskt några på lager, Kåsan. Jag har en kille som fixar det här. Shoutout till Terfi, riktig jävla legend alltså. Fan, den här kan den nog slå lite. Den här är lite fin ändå. Jag har... Ja, det är så här. Det är därför jag kommer hem. Så här är anledningen till varför jag kommer hem tidigare än vad jag ska komma hem. För man vet att de här jävla slottarna kan leverera. Vi har 40 fina jävla pannor som trallar in. Och det kan vara ganska gött med tanke på att den här resan gick på över 50k. Så in med skiten. Så är jag så. Kom igen, jag nu kör jag. Den här är riktigt fin. Mm. Det är jag menar. Ja, nu lever man uppe på vinden i egen våningen. Fan vad bra man mår. Jag får se imorgon när jag vaknar, om man mår så jävla bra. Imorgon är det bra. Ja, men imorgon. Idag är det faktiskt, om jag ska vara riktigt ärlig så här. Jag har ju varit med mycket och varit på mycket fester och resor och så här. Idag är kämpigt alltså. Jag är ganska bra på att hålla, hålla modet uppe. Men egentligen vill man sjunka genom golvet. Vi kan prova lite space om det finns. Hur går man tillväga för att använda koden? Du reggar det genom playknippa.com först. Sen går du in på och sätter in pengar, vilken metod du vill, 20 euro. Sen går du in på promocode efter att du har satt in pengar. Sen på promocoden skriver du Krippa med stora bokstäver. Det är några som har problem idag, men de har blivit åtgärdade. För att det var så jävla många som använde koden när jag länkade den på Instagram. Så att det var så här, typ så här error hela tiden. Men de ska ha löst det nu. Riktigt kul faktiskt. Jag ska inte lägga några jävla 50 papp till något skatteverk. Det kan jag säga direkt, jag sysslar inte med sånt. Ja, jag såg det, jag körde 5 timmars stream. Det är ju helt omöjligt. Mina pengar räcker aldrig så. Om man inte vinner hur mycket som helst då.
Ja, men vänd då. Alltså, Sean Ding Ding, vi är uppe på Balante 76K. Det är inte mycket svårare än så. Så därför kan vi köra en liten till. Ta en liten på en 300, för den här kan ge. Vad har ni gjort då? Jag såg, är det festival idag i Sverige? Är Harbors idag? Är den där festivalen i Skåne idag? Nej. Jo, det var för den här. Ja, den här. Ja, det kanske var nu. Har värsta febern legat hemma? Hela, fy fan. Ja, den är inte rolig med lite feber alltså. Fy fan. Jag trodde att jag skulle få infektionsfeber efter att jag ramlat i den där jävla uppförsbacken. Alltså fy fan. Jag låg skrek utanför huset. Man. Det var det värsta jag gjort. Jag skrek på Nia och Frabbe. Jag bara, för fan, jag behöver hjälp. De var uppe och borsta tänderna så skulle göra ordning. Så jag fram med degen. Det var helt sjukt. Så berättar man en ganska lång historia. Vi träffade en skitskön taxichaufför. Och den här taxichauffören, vi frågade om han, alltså jag bokade Uber. Frågade om vi kunde skjutsa oss och vi kunde köpa lite sprit. Sen när vi var på affären så sa ju han så här, vad fan, jag har en kille som ni kan köpa flask av. Alltså typ så här Jelsin, du vet, så här smuggel. Den här kan bli bra. Smuggelvodka och lite sån här skit. Så jag beställde några flaskor av honom som skulle komma med till festen. För vi hade bestämt att det skulle komma några grabbar från Jönköping och festa med oss. Och så skulle jag gå upp och hämta spriten där uppe. Och det var så jävla varmt, det var typ 38-40 grader. Så asfalten var riktigt risig. Och Hermes har så jävla plana, vad heter det, sulor på sina jävla tofflor. Så när jag går upp där så är det lugnt, så jag halkar lite. Men när jag ska gå ner så släpper ju allting. Så att jag åker skida. Så jag var tvungen att lägga mig ner. Och då skrapar jag upp hela ryggen, men det var inte kul alls. Ja, min taktik var att ta ner armarna var ju liksom att hålla upp mig själv för att inte förstöra... Ja, hålla upp vänsterarmen. Det var för att inte skrapa klockan. Det hade inte varit jävla roligt att skraka hela rollen i det där jävla asfalt. Tack så fan för subscribe. Riktigt kul. Jag visar, jag kan inte slänga upp ryggen. Den är riktigt illa däran. Vi har 4 spinsk. Fan vad fint med. Tjena på det, Alexander Kadell. Hoppas det är bra. Jag kan säga, alltså Axwell sett fruktansvärt jävla bra. Vilket högtryck. Vi var längst fram då. Det var helt magiskt. Men om jag får välja, alltså... Absolut bästa sättet på hela jävla resan, Vinny Vici. Det går inte, alltså man kan inte slå ut Vinny Vici. Alltså kan du tänka dig 200 000 pers och sen yeah, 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 yeah. Lite gåshus kom. Men det var riktigt nice. Alltså, man tänker så här, fan, man kan åka på lite så här. Ja, för fallallaren, allt är skitbra. Fan vad nice bombas, riktigt kul. Vi har 10 lax på G in här igen. 27 gånger med, fan vad fint. Ja, någon jävla ordning får det fan vara på, säger de. Men det är skönt... För en gångs skull, vi sa det när vi skulle åka hem. Vi är bara, fan, vanligtvis när vi åker hem så har ju inte vi haft något hem att komma hem till. Så nu när vi skulle åka hem, vi är bara, fy fan, vad skönt att komma till alltså vårat egna boende. Allt är städat och liksom bara komma in och stänga dörren. Och bara njuta. Nej, det var riktigt jävla gött. Beställde en kebabtallrik med ris när man kom hemma. Man har ju käkat som en jävla pudel på en sån här resa, vet du. Jag snackar ju så jävla mycket så jag har ju svårt att äta när jag är ute och reser. Nej, det var riktigt kul. Jag snackar ju på sin i helvete jämt. Jag har ju så jävla problem med det. Ska vi ta en till? Tömma ur den här tomaten? Nej, vi byter va? Är det någon som har en riktig fining från Pragmatic? Jag gillar de här slotten. Ja, jag har skötska i svingat för fan flytt på Gates. Jag visste att det skulle komma. Var det därför att ni såg den där uppe? Den jävla idioten med blixten i handen. Spaceo. Men finns Spaceo här? Spaceman fanns. Stället, ja, det var riktigt jävla fett. Vi kör en liten Gates då, jag kan bjuda på en liten Gates. Tack som fan, Braudovic, jag uppskattar det. Vi kör, men hotfiesta kan vi prova sen, men vi börjar med en liten gata. Nej, men jag kan säga så här. Jag säger som, lyssnar du fortfarande på trance? Ja, för fan, jätte... Alltså, de har ju Resistance, det är ju tältet där de spelar typ deep trance och sånt. Kolla på Erik Pryds till exempel, jävligt duktig. Och sen så kollar vi på någon som heter, vad fan heter det, Memush eller något så här? Jävla vilket bra gung det var där inne. Det bara flödade piller med en blixt på. Kolla inte på mig, jag håller inte på med sånt där. Men andra kanske gör det. Det var riktigt trevligt faktiskt. Vi ska höja upp bettet, annars vinner man ju fan ingenting. Vi tar på en 4K. Kom igen, Gates. Kan ta en sugarrush. Plocka ut 4K. Jaha, fan vad nice, Rasmus. Grattis in i helvete. Ja, för fan, östgötska är ju liksom, det är bland det kändaste språket. Där gick man, alltså går man tillbaka långting i tiden, eller lång tid, då kan man ju liksom jämföra östgötska med latin. Det är ju ungefär på den nivån, det är jävligt svårt att lära sig. Kan man det så vet man att man kan komma jävligt långt. Promokoden är Krippa. Jag vet inte, du kanske har spärrat ditt kort för, in, alltså för utlandsbetalningar. Det kan vara, det var många som har gjort det, som har skrivit till mig. Vad fan, det funkar inte, kolla upp kortet. Vi kan prova lite Big Bass Halloween också.
Jag kan säga en orda. Mycket höna i split. Eller hur, älskling? Ja, massa. Ja, det var mycket höna i split. Det var riktigt mycket höna i split. Ja, för det var kul faktiskt. Fruktansvärt roligt. Fredrik sa, jag är tillbaka. Någon jävel måste göra det, man. Ont i ryggen, men är tillbaka. Det är riktigt fint. Ja, det var ganska mycket. Det var faktiskt ganska mycket, vad heter det, brudar ifall ni killar och vi går på den där festivalen. Men det var mycket spanjorer. Vad var mesta? Det är spanjorer, va? Va? Nej. Alla så likadana. Jag kan säga så här, alla ser likadana ut. Det är massa jävla bling-blings och det är lagtröjor och skit. Det var så jävla queen-shake. Ja, hör på den här då. Linnea skulle försöka sätta... Ja, hon skulle försöka sätta dit mig då. Jag stod med en kille från Jönköping. Vi stod och snackade lite. Så bara så ger man att Nia och de där dansar iväg. Så jag är ju så jävla skarp. Alltså jag ser ju allting. Jag ser ju genom mörker till och med. Är det kortvart i ett rum så är jag som en jävla fucking grävling. Så jag såg att hon stod och snackade med ett par brudar. Och då sa jag så här till dem bara. Jag kan säga så här, nu är det något på gång. Dansade fram någon liten jävla dvärg med tandställning. Nej, hon var inte snygg alls. Hon dansade fram då. Gjorde hon bara. Hon bara, hello guys. Och jag bara, hello. Hon bara, ah, you like the festival? Jag bara, oh, yeah, the festival is very good. Hon bara, you single? Man bara, no. Jag är no single, säger jag. Ah, vad riktigt kul. Tjena på det, vad heter det, Linnea? Välkommen in på streamen. Har du 4 000 eller 8 000? På vad? Hoppas vi kan se snart i Jönköping. Men jag bor i Linköping, Alexander Kardell. Fan, vi har en bra balante. Vi har en bra start där. Riktigt jävla fin start. Det får man tacka för. Vi byter slorre. Den här betalar ingenting. Rise of the Pyramids. Ja, vi kan kolla den. Rise of... Ja, vi har en Rise of the Pyramid där. Vi glider in på en Rise of the Pyramid. Tjena Lars Bergqvist. Jag kan säga så här. Jävligt kul att du är inne, gubben. Jag brukar ligga och sola så fan på det. Det vart inte mycket solning nu. Men det vart en jävla massa bebidas. Jag gick inte och sol. Det var för varmt. Bebidas drack vi för mycket av också. Jag måste sluta med bebida-drickandet. Köp den på 5 och 6 då. Kom igen, för fan. Vi behöver en 100k-vinst där nu. Ja, men det är, jag behöver uppdatera. Bara, det är bara att trycka på F5. Den är lite seg där uppe ibland bara. Var det något att ha i Kroatien? Du, jag kan säga så här. Var det något att ha? Ja. Olof Palme bra som president, det var han för sig inte, han var statsminister. Nej, men riktigt bra Fredriksson faktiskt, fruktansvärt bra. Träffat jättemycket trevliga människor. Dock är maten skit. Är ni hungriga, åk för fan inte dit. Är riktigt dålig mat alltså, jävla vad dålig mat det. Där jag har levt på är typ såhär drickvarg och typ granola och banan. Va? Och riskakor. Ja, det kommer nog bli det, men inte just nu. Jag måste vara hemma och jobba på dagarna. Och återhämta mig nu. Men jag är riktigt vissen faktiskt. Men det blir något gött ställe igen. Det har varit riktigt kul där faktiskt. Nu ska jag sett varje gång man... Ja, hon har ju stått och skrikit i publiken i hennes röst. Fan vad hon har gapat den här resan. Men det är kul att se att Nia är faktiskt riktigt nöjd med resan. Hon har haft det fruktansvärt kul. Och nu, ja, nu börjar det hända lite. Fan, det är det här jag menar. Vi var en kort sväng i Jönköping. Jag ska berätta en storytime om Jönköpingsincidenten någon dag ska jag göra. Baronen fortsätter mata videos om det. Ja, jag vet det. Allvarligt talat, det är helt sinnessjukt. Både baronen och den där flyttande tjockisen håller på. Kom igen nu, nu har vi 20 larre här. Nu börjar det hända. Bjöd Filip på hela resan. Filip betalade 1000 spänn per natt gjorde han. Resten stod jag för. Så han var där 4 nätter och så 4 lök. Resten stod jag för. Men det var bra. Filip är värd. Han är jättetrevlig kille. En jättebra grabb faktiskt. Ja, men Filip frågar alltid om man ska betala. Men jag känner liksom så här, vad fan. Ibland måste man bjuda polarna. Alltså, vi har dunderslott. Jag säger bara det. Kolla här då. Notorious Big. Snack om Notorious Stor. Alltså, fan. Nu bröt jag nästan hela höftbenet, man. Jag tror att man brände inte så många tusenlappar gjorde han inte. Jag gjorde av mig för mycket kan jag säga. Men det är skitsamma. Det är en ny månad nästa månad. Ja, den här tar vi igen. Alltså, vi har ju ändå 34. Alltså, kolla här då. 36. Älskling, ta fram champagnen. Jag vill kröka igen. Åh, 111 i balanter. Alltså, jag är så jävla stel i ryggen också. Allvarligt. Jag skiter om han jag hatar mig. Han får hata mig bäst fan han vill. Det är för att jag tjänar bättre. Kom igen nu. Du bråser på en 640. Kom igen nu. Den här kör vi. Men hår. Har ni tänkt på att jag fick bättre hårfäste sen jag kom hem ifrån Kroatien? Kolla här. Fan, vad bra det har blivit. Lägger vi på kepsen igen.
Ja, om du har sett den där fake-videon precis. Jag tror den är fake faktiskt. Ja, skitbra. Kolla här. Jag har svinbra linje. Kolla på den här. Alltså du vet att Mel Gibson ringde förut. Han bara, you have so good hair. Och jag bara, oh, tack. Jag tar på mig kepsen kan jag säga. Bror, får du, får du inte ha promocodes för dig? Jag har promocodes. Jag pratar om promokoden. Ja, det är råmanny. Men jag har spelat upp Alanta lite. Jag satte bara in 25. Men jag har satt och spelat lite. Jag har suttit och spelat sig kvart över sju och byggt upp lite saldo. Hur är läget? Luggo kommer att hänga lite med mig i pölan på lördag. Du, jag kan säga så här, skitkul då, men jag ska inte dricka några bebidas på lördag. Jag ska hämta min dotter på lördag. Eller på söndag. Det blir ingen bebidas nu på några två, tre veckor. Du kan inte hitta mig på Tinder för du måste ha bank-ID för att ha på Tinder. Älskling! Det är kul att de tror att jag har Tinder när jag heter så bank-ID. Den är riktigt fin. Ja, vi kommer resa. Vi ska åka iväg när lillen kommer. Då ska vi dra. En grej ganska komisk. Jag släppte två videos ungefär samtidigt. Min uppväxt, 3K tittar. Ja, jag vet. Alltså, det är det som blir så jävla pinsamt när de här droppar videos. Det är liksom så här, släpper de en vanlig jävla video, då är det ju liksom bushvisningar. Men så fort man nämner Krippa Superkräftas namn, då är vi uppe på 30-40 om man drar in lite deg. Och det är mina lungor är röv, alltså. Det blir inga mer bebidas nu. Var det ljuger du sa att du streamat alla hörde att du skrev? Nej, men vi bor i Linköping. Får vi se nya? Jag ska fråga om man vill visa sig då. Älskling, vill du visa det? Jo, kommer visa. Du är ju fräsch. Kommer nu. Nu ska du få se den. Jo, kolla vad fräsch hon är. Kolla här. Lite nu. Jo. Hej, Bebida. Kolla Bebida. Här är hon. Kolla vad fräsch hon är. Hej, Noda. Har du haft det bra på resan? Oj. Var det vapen? Ja, men det gör inget. Har du haft det bra på resan? Ja, du. Ja, riktigt. Var det livsresa? Ja, det var det faktiskt. Vad tyckte du om allting då? 10 av 10. Vi tar en till på den här. Den här var rolig, den här slottan. Vi har alltid kvar, vi har sådana här band jättelång tid. Ja, de här ja, ultrabanden. Men alltså om man är på något annat ställe tar man av dem direkt. Ja, då kastar man ju bort men dem. Men det här. Du får inte pussas i stream. Får man inte? Det är inte fan vet jag tror inte det. Hej allihopa. Ja, men det var riktigt kul faktiskt. Det vi tänkte ju faktiskt inte åka. Nej. Det var spontant. Det har varit skitbra det här. 9 eller slots då? Nej, då tar jag faktiskt 9. Du sa det innan. Jag skulle inte välja bort det mot pengar, gumman, det vet du. Han sa det innan, han bara, jag skulle inte välja bort det mot 20 miljoner. Nej, det skulle jag inte. 20 miljoner är inte värd din kärlek, gumman. Tack, detsamma. Tack, jag är lite svettig bara. Ska du inte kåsa med till Kroatien? Nej, kåsan är lite tid, han vill vara hemma och dricka Bebeche Fredriksson 25. Jag har fruktansvärt dålig lunga. De kallar mig K-lunga här i Sverige. Nej, men allvarligt talat. Nästa år ser alla till att åka på Ultra igen. Jag ska besöka, vad heter det? Ultra Konstant. Nice. Tack som fan, Bergal, jag uppskattar det. Tjena på dig, Mikey. Ja, det är inte mig vi pratar om då. Ultra värt, ja för fan. Det är riktigt värt. Du får kolla insättningsmetoden med ditt kort. Det kan vara att du har spärrat för utländska betalningar. Den här är riktigt bra, den här jäveln. Nej, göra så här. Det här är inte riktigt min grej. Lugga, kom igen då. Vi vet att vi kan. Nej, vilken jävla balante vi uppe i, alltså. Får inte vara här, för Kajsa blev ett jävla liv då. Kajsa är riktigt förbannad. Det var ganska komiskt, vad heter det, igår. Jag kollade lite på Luggen stream igår. Så jag var såhär, Kajsa har stått och lagat mat till Urre hela tiden. Så man bara, älskling, vi ska äta nu. Luggen bara, jag äter eller för fan vid 10 i så fall. Ja, vi fortsätter med den här. Alltså, allvarligt talat. Alltså, vi är uppe i 112. Det här är en print på den här, alltså. Fy fan, jag kan bara säga så här. Här kommer man hem. Har varit lite halvdeppig. Blivit dronerad. Kommer hem till världens jävla supercasino stream. Nu drar vi upp lite här. Ska vi se det här, 800 känns lite, 720 kan vi köpa, för kom igen nu för fan. Riktigt jävla bra alltså, det här är fruktansvärt bra. Ja, det här är skön ding. Jag cashar inte alltid, jag har förlorat de senaste dagarna faktiskt. Men här var riktigt bra den här slotten, skön feeling på. Jag gillar när pyramiderna bara dansar framför mig. Känner mig nästan lite mumifierad. Ja, faktiskt den här var en jävla skön slott faktiskt. Det blir nog dubbla knocko för mig då. Vi gick fan och la oss tidigt igår med. Fan typ 11:30 eller något.
Jag har låtit Nia se, vad heter det, den här filmen Get Out nu, där de hypnotiserar och skit. Riktigt sjukt. Jag kan inte bli beroende av något. Det är det som är så jävla skönt. Jag skickar ut min på en promenad så han kan roa sig. Ja, ut med skiten bara. Åh oh, nej, nu kommer den ge dåligt. Ja, det här är riktigt jävla dåligt nu. Ja, nu är vi på väg upp här nu igen. Ja, jag vet det, men det är kul. Det är kul att det går bra för honom här faktiskt. Skönt att han fortsätter. Han har hittat något man tycker om nu. Jag sa det till honom också. Vad fan? Det är bara att sätta dig in i skiten. Börja nöt i början. Bygga upp en skön publik och liksom ha kul när man streamar. Jag tror nyckeln... Jo, men höna är inte samma sak att vara beroende av. Det är inte samma sak som att vara beroende av kasino. Ding, ding! Det är med nia man är beroende av. Det är inte bra det. Jag är en gammal gubbe, men jag måste hålla mig undan. Jag ska sova bredvid. Hur många Nockos ska summeras per dag, Krilla? Det blir ju en 3-4 minst i alla fall. Vi köper sista på den här nu. Jo, det är bara 3-4. Jo, det är riktigt bra det faktiskt. Free spins. Nej, sista på den här nu. Sen jävlar. Börja rikta. Det här är profit typ hela tiden. Det här, vi ska tömma ur den här jävla slotten kan jag säga. Någon jävla ordning får du fan vara på det. Alexander Cardell, om inte du vill bli av med din dator så ska du nog tänka lite på vad du skriver. Annars kommer de, vet du, tar de datorn ifrån det. Det är inte alls kul. You gonna be shot. Ja, vi kan nog kolla på en fet rabbit. Börjar riktigt jävla bra. Mycket bra, mycket bra. Det här är riktigt jävla bra idag alltså. Nils Legend har sagt att han... Ja, han snittar ju 60 tittare eller någonting. Det är inte speciellt bra kan jag säga. Han håller på med den här skiten i evigheter också. Kan Kronkilles nå streamingutrustningen? Nej, det kan de fan. Jag kan inte stå ett skit. Jag säger som farsan sa. Äger man inget, det är så fort att ta något. Men fan, hur länge har hans... nu är det inte profit på den här. Det här är kört nu. Hur länge har han streamat nysligen? Jag visste inte vem det var innan. Jag fick bara höra talas om honom när jag började med Twitch. Det är Lars Bergqvist. Jag önskar att jag kunde svara på den här frågan. När jag börjar nästa drama, du sonade, har inte kallnat den. Grabbarna livnär sig fortfarande på mig. Fan, det känns ändå det. Känns ändå helt okej att försörja dem. Kan ju vara kul om de kan göra. Men jag tycker ändå att de borde göra lite mer grejer nu när jag ändå försörjer dem. Vad vill du ha för... förslag? Fat Rabbit. Ja, det är Propagmatic. Vi väntar lite med Rabbiten. Jag tänker vi tar en sugarush istället. Doghouse. Ja, vi kör en megawave på Doghousen då. Den är ändå fint. Det har kommit nya lagar som man kan underlätta för Kronkallen. Och då får de väl jobba på dem. Mig ska de fan inte åt i alla fall. De får ta någon annan. Jag har betalat 147 000 det här året. Någon jävla ordning får det vara. I gotta keep on my mind. I gotta keep on my mind. Det är snart är det dags att sätta dit den där jävla bokhyllan ute i Trosa. Jag kan göra så här. Vänta, ska du få se. Jag gör så här. Så. Nu kommer det uppdateras. Kolla, där. Det hänger inte med ibland på F5-man. Jag måste bara hämta en Nocco till. Jag måste ha en Nocco till. Fan, jag håller mig tillbaka annars. Vet du vad jag gör? Jag tar en sån här. Jag tar en god ramonad nu. Jag tar en sån jävla god ramonad. Så är jag nu, jävlar. Hur lång tid tar det att överföra med BTC? Ja, men 5 timmar minst, eller högst. Det beror på om du är verifierad innan. Ja, jag är riktigt deras chef. Men jag lägger inte upp, alltså. Förut la jag upp hela tiden på YouTube konstant, varenda jävla dag. Känner att jag behöver inte göra det längre. Men det är tråkigt att det är som det är på YouTube. Det är för det är ju i YouTube-kommentarerna de jävla råttorna sitter. Men jag ska dunka upp en video ifrån, vad heter det? Ifrån Ultra nu när vi filmar den är Vinivici och de spelar. Det var faktiskt jävligt bra material. Så det ska jag fixa. Det var riktigt fin en av någon. Bam, bam, bam. God kväll kungen. Länge sedan jag var här. Allt är toppen Cisco. Kul att du är inne gubben. Jag kan säga så här. Jag har sovit på värre grejer än Nocco ni. Ni behöver inte oroa att jag kan sova på 400 mg koffein. Det är bara blunda. Ja, men jag sover bra. Men jag har sovit jävligt lite nu på festivaldagarna. Alltså. Det har inte varit mycket så många timmar sedan. Vad fan är det här för jävla börslopp då? 63 euro.
Kan vi snacka politik på din Twitch? Nej, man kan tyvärr inte göra det, Lars. Det finns för mycket Karens. Försöka spinna in den här lite snabbt då. Du vet att ibland är ju nyckel till att dra in den här. Ja, det är lugnt rättskoll. Alltså det är bara det att det är tråkigt när man lägger upp videor. Det är samma människor. Oftast kollar de inte ens på videon eller kollar på innehållet. Utan de går bara in och lämnar en kommentar. Jag mår bra. Vi har det bra. Huvudsaken är att vi mår bra tillsammans. Det är det viktigaste. Men det har jag alltid varit ärlig. Honom gillar jag. Det är inga problem med honom. Ja, jag vet det. Jag såg det i Stockholm. Han har ett riktigt tungt jävla bagage. Jag är inte rädd för dig. Varför skulle jag vara där kappvändare? Alexander Kardell, du sitter och slickar mitt arsle konstant för fan i DM. Jag tror du behöver inte vara rädd för mig. Du får vara rädd på din kusin istället. Nej, den här landar vi inte på. Byte. Spela Max Megaways. Vilken är det där? Max. Vilken provider? Jag tror inte den finns. Du, jag kan säga så här. Nu går vi in på bonusbajs. Här har vi en fin. Den här är riktigt jävla fin. Ska vi ta en hot fiesta? Sugarush 1000. Revenge of Loki, var det den då? Vi har ju San Quinti. San Quinti var ju länge sedan vi lirar på. Den här är fin. Vi tar en San Quinti, jag är med. Ta en San Quinti. Jag kan säga så här. Ja, ni har hört det från mig först nu. Innan december så bor de inte i det där huset längre. Ni har hört det från mig nu. Och jag kan säga att jag vet att de inte kommer göra det. Vad fan köper man här? Vi köper en tung, va? Vi blåser på en tung. Vi blåser på en för 16. Vi gör det. Boom. Vi gör det. 16k bara rakt in. Tack så fan, Theo. Tack så fan. Jag kan säga så här. Skulle de ha varit hemma hos mig så skulle de nog inte tagit tenniskläder i så fall. De skulle nog tagit allt jag har. Min flickvän sa att jag har ett spelberoende. Jag är inte beroende, jag är dedikerad. Exakt. Nej, men så är det ju faktiskt på riktigt nu, gubbar. Alltså, man ska vara försiktig när det kommer till spel och sånt. Men som sagt, alltså alla människor har en olika moral och så. Jag känner liksom så här att bara för att man kollar på när någon spelar kasino så behöver man inte bli beroende. Ungefär som att går det förbi någon som röker ut, så är det inte så att du vill springa in på närmsta lift och blåsa i den limpa. Man måste känna sig själv på ett bra sätt för att undvika sånt där. Så jag kan ju inte vara någon jävla mentor till det. Self-account. Ja, self-account.